Hei, hei tid, så det atter her vi har nødgjent parste av Gjerstamal. Og vi det Anja Hansen som tek seg av det tekniske, og så det Paul Ferre, og så selv Daniel Adol Jakobsen. Og Gjerstamal, det som det hva det ligger okken overast av hjärsta. Og i løtene, du får spyrja Paul, hva ligger til hjertet der, Paul? Ja. Det så løye som hoxan i den fjerde og koma, og vi vil be om at jeg hver hoxan til fengen til lytene for Kristus. Så det må være av gavere lag til vi gjør det, ja. Men jeg minnes en mann som var i fargen til jeg var så igjen, han var Ken Johnston. Og han var stjåret, han var nevnt der for meg over for New Transmission. Ja. Ja. Og han var i Klaksvøk, og vi var inne i en hus, og en bjøer, det var bjøer vi. Og han bær frem en gata, og gatan lever i såleis. Jeg var til Arjen Adam, men Adam gav mer navn. Og så får jeg min ved, og jeg sa ikke til Adam atter. Men god sa han ikke i mer, og kort i mer en livande sal. Og da jeg hentet salen fra mer var flytt, så var jeg en kjem i atter. 8 armar, 8 bøyn. Har vi ferdas fra Paul til Paul, altså Paul til Paul. Og så endte han ved å si, og hva det? Ja. Og jeg har alltid ikke nærkere klarer jeg ikke det godt nå. Ikke som jeg minnes, da. Nei. Og det om den personen som svær på gatene som vi skulle ta som vi, det. Og det Jonas profeter. Så Adam, han gav jo ødelen, skapte ikke noen navn, bare jo av sjøvnen og i havnen, og i vattnen og i gjøren, ja. Ja. Så dette var kvelderen? Så det var kvelderen, et fiskeren sendte til Øysten, som glagte Jonas. Ja. Og Jesus, han teker Øysten til, og i Matteus, ja. Jeg har alltid kan lese det, du sier meg hva det stod. Ja, skal jeg lese bare en til fra sammenhengen? Ja, det bare i versen helt oppfaret, som det passer. Ja. Jeg kan tenke til fra vers 38, her stender det, ta tog og nækker av en skrift, lærte farseren til året, og sødde vi han. Mestere, og han hei domt å se tetjen fra der. Men han sverre til heimon, ønd og åtrykk at krever tetjen. Men henne skal ikke tetjen være givet utan tetjen Jonas profets. Til en som Jonas var trudja der og trudja nætter i bodje havdursens, så skal menneskesåner være trudja der og trudja nætter i fengje gjerrarinnar. Det kan nesten vi ned om menn og Nineve. Ja. Menn og Nineve skulle stå fram i domen og sammen vi hese at og domfettel henne. Til tar venter vi til Jonas pratiker for Taimon og hitje her mer enn Jonas. Ja, her mer enn Jonas. Ja. Og det det som jeg tenkte om at ta oss om. Det som mer enn Jonas. Men hvis vi velger vi Jonas, så synes vi at vi har noen som menneskelukt. Så da han var kattlaver, så flyttet han motsatt han ved. Ja. Han ville ikke fære her som god sendt igjen. Og jeg alltid har hørt det også sagt at jeg følte ikke inn i være en ansteg for det er følte som Jonas var av. Og fortsatt der også, ja. Ja, det var ikke viner. Ja? Det var ikke viner. Ikke viner, nei, nett. Så Jonas flyttet jeg, men vi synes jo en sant at Guds kattler alvarsamt, men røyken snager. Og vi synes ikke hese bare skjermen her, at Guds kattler, så Gud släppte ikke Jonas. Og så nøyene fikk han så til å rikke. For Nineve. Vi Jonas. Ja. Og jeg øyne hørst et av lysene bøker med å skrive i at Jonas døye og i bodje havdøysens. Tog at her stender at ans og menneskesånne var
trutjar det är och trutjar nätter och fänge hävdörsens. Så ska människa sånre vara trutjar det är och trutjar nätter och fänge göra den där. Eller och centrum och fänge hävdörsens. Det är alltså Jonas var trutjar det är trutjar nätter och bouche hävdörsens. Bouche hävdörsens. Så ska människa sånre vara trutjar det är trutjar nätter och fänge göra den där. Och han med skriver om det att Jonas han døde i fisken eller bouchen av fisken. Och så präckar han då vet du naturligt men lika mycket att är vi ofta också men lika mycket här. Så det kom Jonas levande upp att land så var det ett ontor och var han där och blodjade levande så var det ösnästa ontor men gott eventet lata. Och det var taj och i han Kattle kom ärefyrt till Jonas. Och han färden. Ta vär han och hesen säger till han att ta vär Jonas en mycket skapning. Men han blir helt gamla naturen allikevel. Så Paulus var ser avvärt att läsa. Och jag fyllde Jonas tal vi läsa och sådär hur han får till Nineve och han var inte gavonlig att Nineve först vände vi. Det är nog inte räkna vi, ja. Var det som evangelister, ja? Ja. Och otroligt näck är att finna i bouchen, alltså i bibelbouchen om Jonas. Och i hinnar bouchen som är jag inte ser efter där bouchen. Alltså sannoliken om hur så gott handlar. Ta ingen annan kan handla. Alltså ingen annan är finns fast när det var vant vi. Och ta Jonas och ta god brukt igen. Och i grunden var Jonas ett ont. Och jag hade nästan sammanhängande. Och jag mänka nu med någon löjve säger det här att det är märkligt att god kan bruka personer som är det så det gamla satte på sättet i alltså. att det är inte alla så är så färdigt. Och det lukar mycket förbi dem att det skulle färra. Så fyllt jag vid tålen ute här vid skipen som var förbi. Så det att god komma öppna väver av skipet och Jonas var vi. Så han ville visa här att han var herre. Bäge och i sån öppnar stormen någon. Och ösne och i löven och Jonas. Men vi finner ösne att mannen och skiparen var otroliga undergivna Guds vilja. Så jag vill inte kasta Jonas ut. För han beter om att göra det så har jag tar bjärka oss. Ja. Men allt bjärka oss. Som färden var attla till. Ösne det är inte mot sånt han vill. Här har vi ser det en mycket människor. Ja, det har det väl. Mot Jonas. Ja. Det är helt säkert, ja. Så jag vet inte alltid om det. Tar vi ta så om att vara lojen god och kanske vi inte ålägg av och lysa åkken och gåvar eller gå. Och glömma att han motstå som alltid är det motet som god vill ha fram och i liv. Ja. Det är pura sannhet att det är en öllestor från naturen. Helt visst, ja. Ja, och förra kan inte bara två sidor att den naturliga människan kan inte täcka vet du som antagossör till. Så det är runt en torska. Och han kan inte göra det. Det är ett antal. Och det har sett en väldigt respekt i mig själv för god. Jag har också sett till att han måste täcka sig av och ta i vid var då. Ja, så ständ har vi varit syndare. Tar vi varit fortsyndare. Och tar vi varit dig och synd och mister och ödlentøy som har tøy til. Fortsyndare gods. Ta och i Rambra säger här i 5:e kapitlet. Han gör det också till sina viner. Ja. Jag husker som ett här samband vi beit här och så är det vi Jonas att tar man så är livet jag läser Jonas. Ja. Kvar är nu ärna fyra att Nineve fick han där boskap. Ja. Var det Jonas eller var det Herren? Här har inte tagit fel av att det var Herren. Ja, det var det. Det var alla vindjökna. Alltså vi sitter inte ivast om oss. Att
Det kommer så klart och tydligt fram hur så mot viljer han var. Alltså, han ville det släcka. Nej. Och han gjorde allt för att släppa undan. Ja. Ja. Men herregud, Ja. och vi kan nästan säga om och alltså men vi en var syndare att vi har gjort allt för att släppa undan. Ja. Vi har gjort allt för att släppa undan av avskan av gode och att vara under hans reje och hans lastliga. Men han griper in i akkurat liv. Ja, det gör det. Det gör han. Och hans vägar är oransakliga. Ja. Och oransakande är vägar här alltså. Ja. Det som han gör det så är det intressant. Och det är ju allt gott och allt det bästa mening, men jag har vi första synder torfast visning här vi möter och tar i man lyckas göra det till en formulär att rätta handen upp eller att ta upp efter en löron och så ja nu är allt gjort annat. Ja. Jag känner att jag från mig själv och från den kvinnor isen att det är inte akkurat här. Alltså det är akkurat som om man vid människor vi vill ja pressa näka fram som som inte big för kanske. Ja. Ja. Och han själv svenskaren här nu namn akkurat vecka sån här gamla hin ja, nej namn är vecka akkurat nu. Han läser en bok till honom kvar och han skriver om det här att vi kanske är vi det får ojen att ta plantorna och den där bonarna. Det kan så att ja. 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 Ja, det passar. Ja. Det är och vi så inte ofta alltså kvar och människans insatser är så så ojen och det är ju gott att ojen. Ja. Men vi kan bli ivrig och kanske helt förståelse än att göra gagna och nu ser jag bara från Jovan är svär inte för några som helst annan. Nej. Men jag känner Herren har lagt mig till och kallar mig till det sista nog snack vi årene. Det är att predika Jesus Kristus. Ja. Och låta det standa i sig själv. Låta andan göra värst till människor som lustar och är under boskaperna. Ja. Det ständer om Jonas och han. I ören kapitel från vers 8 att Herren lät stora fisk komma och glöpa Jonas. Och Jonas var och i bodde fisksins trutja nät. Ja. Jonas bär och i bodde fisksins till Herren Godsson och säger jag kallar ju Herren och i nej mojne och han svärar mer du fann inte dig av rutsens röpte jag och du har det rött mojna. Du kastade mig och i djupet mitt och i havet och strämmen var rundan om mig. Allt tunne brått och alla bildser tunnar lött över mig. Jag också säger är det riken borst från egen tunn. Men det skall åter släppa skåa upp mot det heliga templet tunn. Vattnen var rundan om mig. Lyka är svalene. Djupet var rundan om mig. Tärre var vavtrum hött mot. Och så framväges. Och så ändrar han vi att säga här i hästen kapitlen och det att jag kan inte se mig läsa att det stått efter till grundvattler fjättlarna sakke nyor. Slager gärare när vår lastar efter mer och i alla räver. Men to farte lov mot upp ur grövene herre godmoin. Ta i salmon armatna jag stod mer mittens till herran. Og bønmån stod opp til tøyene i høylige templet tøyene. De som halter seg til tøymer avgoter, venter miskon tøyene bæt. Men jeg skal offre til tøyene, vi takker at jeg har lova skal jeg halta, så herren hun er frelsa. Og så spøyer fiskeren etter bøye herrens, Jonas opp av Torsland. Det er det som vi tankte om, etter bøye herrens. Og så kom året til Jonas ærefer, og han sier halt av sted, færden innen ved en stora sted, og ber heier, nå kommer det til det som du snakker om Jan, ber heier, båskapen, og kjevet her på om. Og så fer Jonas av sted, og fer til Nineve, og han har sagt ved han, og Nineve var store stedet for det god, det trutjar dagsferie lenger. Jonas sjekk nå øyne dagsferie inn og i bøyen og røpte, om 40 dager skal Herren være. Nineve vil være lagt for i øye.
ta troen inne med menna god, tar båda första och tar låt oss i Sirgebona, bäger stor och små. Och tar i konkurren inne med för hetta vita röstan ur hasat och så in och lägger kappan av sig, svajpar sig i Sirgebona och sättes i Ösko. Och han har kunnskjär inne med att det både kongsens och störmen och hansara, og først mennesker, eller kreatur neit og småfell, leska neka, ikke njøta mat, ikke drekka. Når de skulle svaipa oss i Sirgebona, begge mennesker og kreatur, de skulle råpa til god, alt det at de er ment og venta vi, hver av antall løysøyne og fra avratnen, og hanker oppi i hånden hansara. Og för vart jag kunde börja god vänte vi och enkla vänte sig fra brännande röj så inne så vi gick i slugrontar och ta nog god så hetta som de gör då att jag vänte vi för att anta vi så inne och enkla han så enkla han hit illa och han hej hetta låta kom i vid dig han gör det dit. Ja. Nej, det är akkurat det. Ja. Och här så jag vet jag vet inte, jag kanske sagt för näkt att säga det här som säger Johanna, men det är Frank Mangs som säger det här. Ja. Han minns då. Ja. Navn jag är gossera och till möten det jag har det var väldigt vettiga möten. Öjla näck alltså näck i Sverige och i Finland där han är som möten. Och öjla näck kom till tryck va. Ja. Och tar han som säger till om att inte hämta frukterna för det var stegen. Ja. Och så täcka Jonas här. Ja. Så är han alltså allt annat än en typisk evangelist tror jag. Han gör som Herren säger, han bor boskapen. Ja. Men han gör inte alltså han gör akkurat inte fyra att Tesla tar emot boskapen mera. Ja, just det. Og her var ikke vi å be det lette hånden opp, eller nægget så hvert da. Men bådskaperen som han bär fra Herren, hei sånne kraft i seg selv, ja, i seg selv. Ja. At han virker i menneskene og inne ved. Ja. Og til faktisk det samme galtende i det. At kraften ligger i bådskapen om Jesus Kristus. Ikke og det som vi lærte av kraft akkurat i bådskapen. Du ser Jonas. Ja. Hvis du leser det første og i hans kapitlen som kommer da, så sørst du akkurat hvordan jeg reagerer selv da. Ja. Men man til ikke være tog at god vi lærer oss at ikke vi kraft eller noen av oss, men vi anta møgnen. Akkurat. Så, ja. Vi anta møgnen. Ja. Ikke vi noen av det. Nei, altså, det är pura sanna, det är här det ligger och Herren är suveräner, han brukar akkurat det som han vill och ta han vill. Här han bruk för till onkron att lyfta handen upp eller att be en frälsbön samman med onkron. Så gör han det. Alltså han spelar inte med eller någon annan efter om det. Men sådana som är suttje jag nu året ja. Och så att efter ta angel night angel chamber till Cornelius. Ja. Hvor bo i angelen ikke evangeliet for Cornelius? Ja. Nei, han gav honom råd om hver han kunne få av bådskapen. Ja. Det det tennende antar. Ja, det tennende antar, ja. Og så det Peter må inn i bøyla det her, at bedre bådskapen. Ja. Så jeg vil godt ha det. Og det for så det samme enda det. Han vil ha åkken mennesker at kunne gjøre evangeliet om sånn og på alle huksande og huksande mater. Jeg tykker det nek flere mater enn vi då gjør færre om, og jeg tykker det ganske den viktigaste maten det er uttrykk av okra egna liv, mittel mennesker. Ja, vet du, ta sånn den dagen til at det så løye, man antallig, så helt man seg ikke selv være antallig. Altså, det min råd. Ja. Ja, men kan undras iver det her, hvordan det antallig? Ta for motsatt han ved og i meg selv, altså, det ånds. Akkurat. Akkurat som Sankar sier,
Ja. Sjálvor ett ånch. Och i stöven djupt för det här. Och så säger han ett här uttryck här. Till röjare vera brukt och där tog bruk för det mer. Men kvar kommer fra? Det kommer stöven. Så djupt för det här. För att jag ska bära vid Herren. Som brukar ligga. Man stär. Jo, det är det. Och inte mina känslor eller näka. Inte blanda på i. Till nämligen ja. Alltså Herren tog leter han och ofta färra så längt att vi finner det ja men jag har inte vet att göra. Det är alltså det är bästa av ödlån. Jo, det är faktiskt det bästa av ödlån. Tog att till här och kraften ligger. Till att han släpper fram allt i okra liv. Ja. Vi var inne att en annan dag nu att det ja, då kanske bland det inte det vi har varit i Jökengång vi nu just satt malan isen ja. Och har varit i halt vi Anna Korint 12. Ja. Att ta i veker i stärskare. Ja. Och till kraft må vara fullkommen och i veiklaga. Ja. Och det är ett Guds princip. Han vill inte ha kapping från nökron av åkon. Ja, det är till näka som helst. Ja. Det som du sippar till nu här och i talta kapitlet och i Svartland Grindbrev, ja. Ja. Att han har skrivit om att täcka kvarja huxan till fänk till lytten för Kristus och i 11 kapitlet, ja. Och i 12 kapitel. Så kommer han till ända ner kapitlen 18 och 11, ja. Är det talte? Det talte jo. Ja. Och i 11 är han inne i andra kronor om han tror och kom vi, ja. För jag löjer Kristus från en rönn om så. Och så kommer det in i 12 kapitel och ta sig han om att han var riktigt bort och lycken 3 hemma. Och han visste inte om han var lika med 8 Han hörde det som inte människor lofta till alla. Så har han inte chanser att pröva på att tala till som inte lovt människorna till alla. Och så kommer han så oj, det är veiklös i Ivran. För han vill slien av onkel Satans. Ja. För att han inte ska göra sig stora helt. Alltså nu hör vi uppenbarelsen. Och så från den bia. Herren om han tar det väck. Trutcha för ja. Men han säger nej. Tog kraft moin. Verer fullkommen och i veiklös. Ja. Alltså jag halte faktiskt hade en av det allra viktigaste vi som tryckvande kunde sucha alltså finna det av. Tog att hvis vi inte sucha hatta klart då. Så blir vi att räna att göra nek förbättra och själva ja. På alla möjliga imska matar, bäge personliga och utbyggningar mässiga och så och halt att han ligger ut ja. Men det ligger ju ut. Nej, det. Nej. Alltså så jag vet Jonas där han blev ring och skar runt här. Men god gör allt med så som alla. Ja, nettopp, ja. Här kommer motsättningen ordentligt fram mellan god och människa. Ja, mellan god och människa, ja. Egentligen ombord Jonas och Knötla. Gus och som bära Guds ord fram. Ja. Helt och det är det så spännande att bära Guds ord fram. Jo, faktiskt. Men i grund vet är det kvarts spänt. Alltså fyra eller mot det alltså. Vet är då neutral alltså. För så vitt. Ja. Men Jonas han var ordentligt motor till så gott gjort. Och gott måste se av igen men de väl så läsa det sista. Oj, jasne. 4 kapitlet till Jonas. Ja. Vi finner natt här. Ja, klart vi kan ta nog snacka. Jag kan nästan läsa alla kapitel som man läser. Ja, jag hade läst det. Ja, det nu är bara en efter. Nej, nu bara snätt att läsa. Ja. Hin 3 ända vi att ta nu god så hetta som ta gjort att det vänder vi. För ända väg så en engrej han det illa och han är höst att det kommer ut dig och han gör det inte. Ja. Och så ständer 4 kapitlet men hetta domte Jonas i äcklig illa och ill kom igen. Han ber til Herren og sier, «Å Herre, var det ikke hette i hoksa, men jeg enn var heima i landet måneden. Tøy atla i hina ferien av flutja til Tarsis. Jeg visste jo at du er nøyur og miskonsam og god, lengmåver og røyker og miskon og at du engrar hitt ytla.
Takk tog nu lov mot Herre, jeg vil fyrr dodge en liv. Jeg må bare si en av en våre som evangelister da. Men Herre sier, det beint av tæra vi er så ytler. Jonas var ferdig ut ur byen, han har sett seg estanfor byen, her han gjør seg leivhus og sett undertøy i skuggene for å suttje hvordan byen for å genka. Ta let god Herren risenus rund vaksa opp iver Jonas til å skugga iver høtthansara, så han kunne være friar i hurtur. Og Jonas var ekvelig glæver om risenus runden. Men ta i lyst morgen etter let god orm komma og stinka risenusrunden, så han følna i. Og ta i solen kom opp, sendte god brennande heitan estanvind, og solen stakk så i høtt Jonasar at han fikk maktarsløs. Ta yngst i hans deien og sier, jeg vil fyrdodja en liva. Men god sier vi Jonas, det beint av tær å være så ytler om risenusrunden. Han sier, ja, jeg har grunn av ytler og ta til deg. Ta sier Herren, to harmast om risenusrunden som du ikke strøyer haft av, ikke finner å vaksa, som var til etter ene natt, og døg ut etter ene natt. Og mer skulle ikke tikk sint ved Nineve, henne store stegi, her mer enn 12-20.000 mennesker det, som ikke kjenner vinstre fra høyre, og nekv kreatur. Ja. Fantastisk lysing av god. Ja. Ja. Men det øyla spesielt. Og så alluga så øyla rammant. Ja. Hadde ikke han lyser ut i alt og jeg natur og menneskans. Jo. Og natur og gods. Ja. Altså holdt ut. Ja. Det er så rævlig stor mål. Ja. Så det ikke av oss. Det er omgat av oss. Så vi gjør verset til han bor i oss. Ja. Og han sier til han øyre okra lika. Og vi skulle lete han bruka det. Vi skulle lete han bære det fram til hans herre. Akkurat, ja. Men livande høyla god til Donald Toff. Men jeg tykker at vi kunne kjenne noe vel at og uisen her til at Nineve falske til å være faktisk fortjenter av Israel. Jo. Og han domte ikke det falske. Og han åpte den ikke godt. Da. Ja. Og jeg synes jeg mistanke om at jeg bor i åkken eisende stadigvæk. At Jesus som vidt halta være så store fortjenter av god til og av åkken. Ja. At jeg har ikke oppebåret nesten å bli frelst. Da. Men til det beste som kan hente, det til at mennesker kommer og kjenne sannleggen. Og vende seg til hans herre. Ja. Så... Ja, det eneste jeg kommer tankar om akkurat nå, det at det imske fyrspurningar man får. Ja. Og jeg fikk en fyrspurning om en god løsning, altså. Ja. Det ene er sagt til som hei nek vi mennesker gjøre, at han omgat til seg en god løsning, dodja som god løsning. Ja. Altså, ta med det meste, alltså sinnaläge tema hava vi sinnaläge ett läge här som en säger att han är angat till så att det är stotcha som ateist. Ja, han nämnde ja. Ja. Och jag visste han ber mig säga ser moina kom till och jag tar det till att jag kan inte känna kan Nej. Om att höra. Og jeg sendte jo denne sier versene som stod i Filippbrevet 2, ja. Jeg må få kontakta natt. I Filippbrevet 2, og for meg, leser det sørste det? Nei, jeg leser ikke versene sørste det. Og her stendte så men at han har sagt, ja, samma sinna där var ju till som var Kristi Jesus i vers 5. Så löser han hur han var. Där han var så god. Så räknade han inte för ran av era jävla gods. Alltså själv säger han inte att han just han så tjänare och var människan lojkor och ta i han var stigen fram som människa. Sätter han sig själv han lågt som var lojal till igen. Jag krossade igen. Og tog jo godøysen sett han ekkelig høgt, og giv jo noen navn som vi vil ødle navnen er. Og så kommer det her, som la skriva nyer. 4 og i navnet Jesus kvørst knæ skal bøtjas. Og hver?
Tarra som och hemliga då. Ja, det har väl varit naturligt alltså, väl det sagt då. Men nej, tarra som man gör ner. Och tarra som inte gör ner. Och kvar tonka ska götta Jesus Kristus är Herre. Gode färdigt. Och jag blev så gripen av här som versen. Att kvarst människa för att götta allt. Det är ju himliga gör och inte gör. Ja. Jag tar inte nästan mer vitt. Nej. Nej. Jag husker bara att jag inte visser uja vid att finna fäder i alla fytlinjer som ligger uja snär. Nej, det är det. Det här är bara god som kan komma in och säga till kvärt. Det kan vi inte. Det är det som är. Till kvärt götta människor är Jesus är Herre godfärdigt Lord. Alltså här ligger såna oj. Jag hade visst att gå så vara värre vi att inte göra som Jonas. Att faktiskt röjna göra hon till Herre i kvärt och Herren ska göra och inte göra. Ja. Det är vant det här alltså. Att alla löjer in i det som Herren för att göra. Ja, det är akkurat det. Och att det är så starkt år, jag omkan tyck, alltså är så glädje för kan ta spårningen. Hur ska jag svära och Herren svära vi Filippran och 2 att han var det som Jesus gjorde. Vad säger ta anden och i brevn. Det var anden som fick Paulus att skriva. Han säger att så till pura rätt och i människor säger, alltså man säger en av med telefon. Alltså du måste halta det vara en mer än en människa. Jag säger, jag tar inte också vad det är det. Att ta är det som går till det här med att vara. Ta är det inte. Och mig själv. Och ta är det inte mig själv om säger Herren är det för hans skall. Och jag kan mot lika vara till för människor som han attlar lika mot tid. Så du har inte vet att göra. Nej, det är akkurat här i kraften vi får komma. Ja, akkurat som du är inne i. Ja. Det här är kraften. Ja. Och det är inte kraft moinas. Nej. Hans är kraft. Ja. Ja, det är akkurat det. Man kan lägga allt under sig vis i den ösen. Ja. Alltså, Guds verk är så helt och fättligt. Jag var inne av Paulus i morgon här i Tjeja. Ja. Och det var det här från Apostlagärningarna 26 här som Agrippa konkur är kommen att vidja Felix. Ja. Och ja, Felix la Festus blandet där. Vad var det för det? Festus för det? Ja, så är det bara det här för show, ja. Ja, det är det här ta och Agrippa kommer till Festus. Ja. Hälsa på han var ju blev nu landshövding här och Felix säger lät sig Paulus är som fänka. Och här säger han som så säger Festus för Agrippa vad det är sig om. Och det enda så vi att han blev helt förvirrad och det kläderna stiger fram. Både där onka kläder fram om näka slugs som jag vanta. Och det hade bäst några strusspurningar vi han om sin egna gudstorskan. Och så heter det här. Og om ein Jesus som deir men som Paulus säger lever. Ja. Och det är helt fantastiskt att det är. Så det hooks om det här. Och så att jag lycka för att och hooks om Paulus här som för utvisen boskapen att han själv har varit förfylld, ja. Men så och han är båtbäraren, han är man kan säga oilade som nej boskapen är lagt ut till att bära vidare. Och så ständer det här i Apostlagärningarna 14 och från vers 1 att i Kronion förut här nu samman in i synagogen jötarna och talar så att stor mångd bär jöten och grikken kom till trygg. Men jötan som inte ville trygg var vakte ösing og etlan ho tja heitningen mot brøren. Her var det her no lenka tøy og tala av djarver i herranon, og han gav nøye åre synon vittnesbord. Øyla gav setningar der. Og han gav nøye åre synon vittnesbord, og let tekjen under være gjørt vi hånd og tarra. Men falt jo bøyne bort seg sunder. Som vi held vi gjøtnon, og som vi apostlenon.
Tain og stormer var rest mot tain, bei og hetningen og gjøten vi i mån tarra, at færa ytla vittheim og steina tar, og tar fink hetta vita, flyttet tar til byene Lystra og Derbe i Lyakonia og til land i her og veier. Her kunngjørte tar evangeliet. Og i Lystra sett medover som onga mått hei i foten. Han var lemmen fra Mårløyv og hei aldri gynnsk. Han hørte Paulus tale. Tain og Paulus fest i egin og han sa at han hei trykk var grøtt og skjean harst, reist til og starta foten til honom. Ta sprakk han opp og for å genka. Ta i falskje sa til som Paulus hei gjørst. Lytte teg opp rødsun og røpte av lykke åneskån. Godaner vorne menneskjon lydjer og kommer nye til okkara. Teg kallar Barnabas Saus, men Paulus kallar det Hermes av tog at det var han for de året. Presteren i Saus-tempelen som utanfor byen var, kom apostelen og vid tarvon og kransson og atlai at offra sama vid falskjenom. Ja. Og så du, falskje ser bare til at det hender et under vi Paulus, Og så stendet at de falskje sa til som Paulus hei gjørst. Men de kjente ikke til kraftene som var innenfor Paulus. Og nå menneska Paulus som stender her. Hva skal han gjøre i seg støven her? Han kan jo bli rettelig berømter og mektige mittelen falskje her. Men hva det som han gjør? Men ta i apostlene, Barnabas og Paulus hørte hetta. Skradde der klæger sine og lope inn mittelen falskje, røpte og søtte. Tid, men hva det til gjøre? Eisne vid og menneske under som og kåren som tid, og vi kunne gjøre til evangeliet, at de skal vende til bort fra en som tomme goden til en livande god som har gjort himmel, gjør, hav og alt, som teimer ui, han som feil og tog at alle hetningene genga til egne veier, og tog at han ikke seg selv, han utan vitt og spurt, han gjør det godt, gav til regn og fruktbære tøyer av himmelen, og metta i gjørste tikkere føy og glede, og så stendt, og det var no ytla at her vi sier hetta, finke hilde falskjen og fra at offra til syn. Ja, her sørste det mennesker. Ja, sørste det mennesker, ja. Og ja, vi så ikke eisende gosse, det goddommelige, har vi gripet inn i det menneskens lege til Paulus, og ventet han fullkomlig borte fra seg selv. Ja. Så Aron han kom til veien middelen, eller av vei til Damaskus, og fikk så åpenberingsna, så var det hans tjeneste, at han skulle tjene gode vi at øya til som hørte til veien, som han sier. Ja. Og så var han så vel og virkelig omvendt, kan man så si. Ja. Og vi sitter her at han har ångan hod til at hevda seg selv fram, men han ber seg ikke undan att bära tjänsterna och att bära år fram och att virka ut och igen. Han var så väl trinen jackna och allt det där åren och han fick en så väldigt sjön av honom. Ja. Som frälste han, Ja. Att det alltså visst nog det hände att han alltid blev större i sig själv och tog oj men där. Ja. Alltså jag inte svårt så som det är det. Nej. Slett inte. Det kunde det inte. Alltså, vi har först och främst god färger och Jesus Kristus son han säger att tacka allt för ja. Men jag följer att vi måste tacka Taimon. Tacka gode för tre personer som han häver brott. Ja. Till att bära evangeliet fram så som Paulus sa. Ja. Så vi kunde ju ästande vänta för att diska Paulus så det är rätt långt som gör det han. Jo. Men meningarna som människor kommer fram vi att det halta av Paulus eller Apollos eller Kefas och det är bara människor. Ja. Så och meningar om. Ja. Vi tar onka mening om god. Vi kunde inte annat mening om god. Det är helt trist alltså. Ja. Han är upphavet till allt. Det kan vara synd förvirrande för ankran till att folk halta kanske vi sitter bara och röna ha meningar om god.
Nej. Nej, det är slett inte det. Nej, men jag men kan undras över ta är i onche. Ja. Kvar är det troblagande. Alltså kvar är det där. Ta det var vojkor är det stärskor säger han med Paulus. Ja. Och i 17 gruppavtal. Han säger det själv igen. Ta det var vojkor är det stärskor. Och han upplevelsen att ut i vojklaga som en människa kan finna sig, det är god viskar ut i. Det är väck, det är människan. Och det är i grunden väck, det är hålltliga människor är väck. Det är krossfest alltså. Gamla människor och krossfest faktiskt. Fyra syndalikam skulle ha lunch. Och det är i tog tillstånd vi är vojk själva, vi vet att allt är där från gode som i Kristi Jesus samt i och med sig själva och gav och tjänast och satt där inne. Och vi ber att i stärkelse är satt vi god. Det är satt vi han som inte kände till synd, men som god gör till synd för i oss. Och bara haft det uttryck att han inte kände till synd och läs vi göra till synd för i oss. Hej till örsligt. Jag god aldrig att och skär och i synden. Ja, netto. Så han sörjte fyra. Tog i versen och kunde råpa Golgata till fullkörst. Ja. Så det är alltså att det är det här som han vill. Ja. Det är det som han vill. Och han vill inte ha kapping från någon. Kvart till eller Paulus eller någon som helst. Då. Allt som luktar av kapping alltså. Ja. Det är inte det som har en signar. Nej. Nej. Han signar bara sitt egna verk. Ja, det är bara så. Ja. Nej, jag husker att du nevner at her, Paul, til enten her av 4 Korint 8. Han sier til dorskap Guds visare enn menneskene, og veikleg Guds sterskare enn menneskene. Du hitja katlikere brøver, tid ikke mennesker viser etter holden om. Ikke mennesker mektiger, ikke mennesker haparne. Nei, det som var heimen om dorskaper, utvalgte Guds her, fire er gjerra hina viser til skammar. Det som var heimen og vekt, utvalgte Guds her, fire er gjerra sterska til skammar. Det som heimen og hei lydja tøya, hit vannvirda, det som ikke var, utvalgte Guds her, fire er gjerra til ikke det som vernega, så ikke hold skal rosa seg fire god. Ja. Men av honom er det tid, og i Kristi Jesus, som våren og visdom fra gode, rettvise, heilagjering og endeløsning, fire som skriver han rosa seg. Ja. Rosa seg og i Herren. Ja. Ja. Hver så rosa okkara spirene enn æresles? Ja. Det er jo sant. Ja. Men det som det så eisen djever virkelig vogn om Paula. Det at det vogn for alle mennesker. Det vogn for alle mennesker. Ja. Det ikke mennesker på nærmere som helst måte sett utenfor. Nei, det lykker mye tilstand, et eller annet. Hva mennesker halte om en person. Det har vi jo prekkfyrt at han som kanskje var langst ute av øtlån, fariseren og skriftlærden, det var Saul og Tarsus. Og Herren har sett seg fyrt at møte honom av ved Damaskus. Og han gjør det. Ja. Han åpenberer seg for at man får ståren og i tog som ikke altså, som ikke vågner av menneskene. Nettopp. Jeg tykker det er godt for dere nesten at du husker om det, at suttje til. Vi suttje ofte kanskje vågnløse støver. Ja. Vi suttje mennesker som i vågnløse støven, og som vi ikke har om,
Og det er ganske ånga vån her om seg selv vi helter. Men så er en som hever germonene. Ja. Men det helter du nekar annar samövlaga vi har sånn lavna mannen fra Møverløyven. Nei. Og i Apostasønnen. Det er trykker ikke. Nei. Men det stender at her Paulus sa han. Ja. Og jeg uibente meg til at Herren har sagt vi han, her hever du et løme som jeg vil slippe at røyse opp. Ja. Så jeg måtte bruke likam til å gjøre det. Og det er også om at dømene som Jesus brøtte lagtene til mennesker, det han var og jeg noen likam i åkken løyker. Ja. Utrolig han jeg. Som vi ville sagt at det her var rævlig lengt ut igjen. Til dømes åndsjane nægene. Da hun kommer her ved sonen, eneste sonen, og var åndsjane. Og han stod til oppi det stekka. Og så røpte han etter av mannen, og han levde i. Og også tar til at han som vit tjänar tja, eller som tjänar i okkara, og i lika med okkara, at han er han som hever alla makt i himmelig og gjør. Ja, det er akkurat det. Det er akkurat det. Faktisk var det som kom til meg nå i vikene som får, eller bare første Jesu vikene, prætika vid av Jesus som lever, eller prætika vid, eller genga vid ut fra at han er kanskje ikke ordentlig livant, ja. Kan han gjøre det samme verske det? Kan han møte mennesken enda det? Og for Paulus var det alt avgjørende at prætika til at Jesus var risen opp fra den deg. Ja, nettopp. Ja. Og til å si at han lever. Ja. Og kraften uges ned i bådskapen, hun viser seg tjattheimer som trykker bådskapen. Ja, sjålan. Men altså, utan trygg var det omøvelig, da. Ja. Men så er det at det er løndermalet som han tar seg om i heimen. Et eller annet med høytingene som er Kristus og i okkel. Vi har under dørderen her. Ja. Så Kristus det er jo opprørsende navn, ja. Ja. Og Jesus det er det navnet han fikk som er menneske. Menneskesåneren, ja. Og så fikk han Kristus til han røys, han breit i hans veld. Og Kolossbrevet 8 sier til at løndermalet i heimen og et eller annet med høytingene er Kristus og i okkel. Vi har under dørderen. Så her sitter vi inne ved en løndermale som er så underfullt og vi slipper å gjøre seg kjennligere med folk. Vi tog som han atler, og ikke vi tog som vi talte han skala. Akkurat, ja. Vi tog som han atler. Ja. Så det blir bra å si her, og vi får bare sitere det rett her, vi blir bra. Ja. At her, vi blir bra 11. Trygg er fotviss om det som vågner over, samfunnet det som ikke sast. For henne var det jo henne gamle finger gav av vittnesbord. Vi trygg fæta vid at heimeren er skapter vid året gods, så det ikke er av henne kjønnelig at det som sast er vår til. Og så sier han her i vers 6, at utan trygg er det omøvelig at takna stånd. Så han som stod framfor god, må tryggva at han er, og at han lønner heimen. Vi søker han. Altså, han er livant. Han lever. Ja. Så sitter man bare undrande mengan og minnest farna tog og farna dear. Og her er to først her som to er helt ordentlig bepparatter for affæra. Tog her hei to finnes bo om affæra. Kanskje har gjort noen lenka tog og nå er det kvalte kommet. Etter at han der var kommet til hese personen, ikke for å være hjemme langt, men for å søke seg hjelpe. Og
Og också så till att Herren och i sin visa röje kan vara in och göra människa virka. Och jag någon andra människor som säger att det är att hästen är sjukor eller hästen här ska nu så att säga lakna hjälp. Och det är till som ska visa. Och bara ta processen här. Och så som så tog attarna för att vita att det är samma personer har sagt vi så i husfolk att han kommer att visa med Arne Färd. Och alla är ju grund samlade samman. Hetta kvältet och skulle den här komma så måste han komma i kvält. I morgon så röstar ju det som är bostor för att få hjälp. Och uppleva att god är så ett tar så bara om det som är utan om allt det här. Så upptäckte jag och i samråd med en som säger vet det att han var sjukor och då kanske råa spyrjan att han var läkt att han var. Ja men får först och självor. Nej, är helt att du skulle färra. Är helt att du skulle färra. Ja. Och så tar sig till vi en tack kvalitet och arren. Han fyrt en efter. Och hästen säger vi till att i kvalitet han har med morgon är han så här som han ska söka sig hjälp. Och då kommer in i en sån situation att annars kvart verda nu eller verda inte. Och så först. Du först vid bilen, du först vid färgerna. Du cyklar över om fjörren. Och affären i här kommer så med över som ska vid en skipet. Och täller gröst in med den fjörren. Och du fortäller det som man om kvar det först. Och du har så bänken fyra att backa ut och ut och i. Det är tunna tjänster, va? Att du ser vi en gå och bifirm här att inte bara ut att det är kommande in här som vi ska gänka till sista trinen upp till trappen där och färra in. Att det är helt otroligt alltså. Helt otroligt att det ska bära tid. Att gänka efter en sån lust som är lagt och är god. Det är öliga människor som har sagt där. Och vad hände så att du komst in? Ja, så hände bara till att alla till stigar här, bäg släktingar och folk som känt då. Där vi att säga farväl. Och det var inte vad det hände. Det här sitter så en dötter i gången och där hon kär till så står han i chatt. Och så kommer du in och så säger han nären som du kommer in till att om jag inte var tog. Det är det första sport. Akkurat som man bor i ett med. Ja. Men jag ångar vinner för. Så säger jag till alltså kvalt har vi gått tog i onsdag i 8 och i fjärran till ångartutning. Och så framvägs. Ja, så sätter man ner med till henne av bor egentligen till. Men man märker till att det är kommen. Så känner folk på när jag säger gå något. Det är något ovanligt som händer. Ja? Men är det en vanlig människa? Ja. Och tar så den sista har sagt gå något. Så är mävren ansmattle vi kom så inne. Och han bjöd kon att vara välkomna över vi. Och att vara nöjst. Så hon är och han. Och så bara lägger framför det som ständer i Apostlagärningarna 8. Och säger till att det är inte först för att det händer till ända här Filip, han var näck ofta som vi folk i Samaria. Till evangeliet skulle först pratikas i Jerusalem och så i Samaria. Och så skulle det föra löjtningarna till Cornelius. Och där läser vi dem i Apostlagärningarna 12, det här alloja. Att han har Saul i frälstor och Petrus fyrt han vägen.
Så läser du heter upp fyra mannen. Vad hände vi Hirman i Etiopien, no? Och så Filip förut jag i marsna. Hörde han läsa Isaias profet. Spurte han om han skilte till han läs. Och gav honom så utläggning så att han började komma upp. Han kunde inte. Det är inte värre som vällöjt. Ja. Och till anten som i Filip på vällöjt till han. Och så tätt jag kommer till detta vattnet. Så ser han här i vatten. Kan få det för doppt. Och ta ser han trots det var ötlen hjärtat in. Så kan det vara just. Och han säger ett tryck via Jesus Kristus son Guds. Och tar för bajen i vattnet att doppt. Och så är han väck. Han var riktigt bort. Och hin helt framlöjt så in. Vi glädje. Ha? Vi glädje. Ja, vi glädje. Ja. Och ta sig det som personer inte här. Som han har sett nek video i Jökset liv. Och det är öjliga nek. Och jag tror inte jag nämna det här. Det var bäge hämtar vi hinvin och tandvin och coachering. Och jag säger det är bara åt vi ötlån här som att han frälser inte till. Det är det som hände vi här i mannen. Att jag trycker av Jesus Kristus son och det kan ingen säga att det är egen vilja. Det är anten som färdigt att säga det. Och han säger det inte ta dessa personerna. Men han fer så och är blir så till liver. Öret gjort. Ja. Och jag pressar inte på näka. Jag ber och tackar för mig och klarar jag komma till huset kväll. Och så för det som är övren så han till sånger, men Aron skriver han med det brev. Och det må jag säga alltså. Da han skriver vi tær, eller vi vidtjent og inn, gav godt mer, det som av et lov vi trykker Jesus. Og best brødles bak, men nå mot bak ikke brødles mer, tog vi vidtjent og inn, gav herren mer, vi som av et lov trykker Jesus. Det var han så vits på. Tørst. Ja, det var det. Og så tar han så kom att och så halt det fram av vidchan. Han blev så inte verande här. Han tar ju. Ja. Ja, och jag minns väl att affärerna tar ju för av vidchan och landsjukhuset någon. Alltså han var fullkomliga lastor för ötlon som vet väl inte sagt. Han inte alltid har varit lastor för. Men han var last. Ja. Och att det här det undre som bara Herren kan göra. Ja, det är bara. Det är bara han som kan göra det. Ja, det är bara han. Och jag tycker hvis du har färdiga press och attack väl för outgör fram. Det följer man väl. Ja, Herren har ju sån atlas så det inte kunde hindra tog ja. Men ja. Men att det här är kraften i evangelien då. Och så näck var att han att hända ner dottern bjöd mer inte någon valt att vara här alla. Och fortäller mig att hon satt där och boja efter att vita hur det är. Ja. Och hon säger bara vid mig att jag sa att det var to. Och jag spurte öjsen i han, alltså jag sa kvar råknar du vi kom. Ja, han nämnde det, flera personer. Men jag sa att det var to, säger han. Det blev pura samfört att det var här. Så han sände inte bara omkring som råknar vi. Nej, nämligen. Här nära och inte. Ja, och kanske inte land. Nej, särskilt. Och kanske ösnit han som bär med färra tog han följde till kanske han var kanske för nära på eller ja, jag vet inte. Nej, nettopp. Man vet inte så gott så men han förde jök nu. Ja. Och det är som du säger Jan, det är virkelig spännande. Ja, så aftan så sitter man bara och särskilt hände hela veckan som är färren så jag sa innan. Det var ju kostande. Det var samtal vi haft.
Här andor är händingar i dittna in och som människa har mynt på ja. Men det var vojt jag inte om alltså. Tog jag att försovot alltså hur ska det vita det? Det pjöst man inte. Nej, men det är en del som kommer uppenbara. Ja, det vet jag då. Ja. När detta sätter lukar som vi börjar ju en sån Roma i samband med Jonas och allt verkar så så motsatt här som vi sitter i nu alltså. Ja. Och han säger ju till Sanchen att ta mo lustens allvara vid lära. Och inne i krossens skola färra ta. Här lärde vi att god att lyta bär. Bäst evangelium av bitsa. Här lärde vi till en ången av och känt. Kraft och dår öjer och noi. Här lärde vi att och brått änt. Och så tar sista sättningen här. Han minns inte ord, jag vill inte se han. Nej. Så det här vi går snarare. Här lärde vi och brått änt. Ja. Om nej äntales och kom på här ett eller annat så. Ja. Ja, men det är alltså det är så akkurat här till att god hin avia. Han brukar okkom avmarska och tujar avmarska och Ja. och avmarska som man kan ha. Men han brukar. Ja. Han brukar okkom. Ja. Men han vill inte ha att vi ska ta äran out. Nej. Han är rosa i Herren vet att syster läsa här ur. Ja. Ösnen till som här i Apostlagärningarna 13, ja. Det är Paulus talar. Ja. Han nämner David och i talande till Jotarna här. Jag har funnit David, mannen till hjärsta mojnon. Han ska göra allan vilja mojn. David gör allan vilja gods. Ja, och så ser han så att i Jesu talande. Ja. Och David var savnad till Petras skynar efter att han och i lust och skyne hej tant raje gods. Akkurat. Hatt överskrift. Över hans alloj. Ja. Av god. Och jag har också mängan om det här överskriften. Av god över mot loj. Ja. Vad kan för att tälja här? Nettopp, ja. Och det tog ta fettlen så det. Och så tecknar i rockon David också om han som vi tar sig om som fick Jonas till allt möjligt. Ja. Åtta näka och han var så smal där han sitter här och pratar med Jonas. Och så blev han bättre hört och Fyra att han skulle bli bättre hört. Jag känner? Ja. Men det är inte vi att göra. Att det är underordnat. Ja. Hur du är och inte är. Alltså att han har Ta ett värsta raj och gott så. Då kan det vara motor. Då kan det vara fyra. Men godkänns vers. Det känner alla till. Det var löje, men faktiskt det bästa vi kunde göra Herren och till åkra väglägga. Jag är inte göra något av mina väglägga. Jag kan inte själv. Och inte minst nu. Alltså. Vi har alltid önsken till att tar man missar förläggarna så virkar det på samma sätt som vi nämnde så det här. Att om så utvarsmänniskor har gått till grundar, ja? Och det är inte några huggeligt att gänga till grundar. Då snackar man om en eld här när det ljus och i morgon. Ett lite det. Här är jag en sorg. Verkstad, bränt ja. Och nekv har sikkert ikke grundar her i det, ja? Som ikke kan bruke stater. Og en dag så vi ikke grundar, men så kommer denne prosessen så ender nødjast her og innvarstes mennesker okkara, det er fra det tog trangt okkara, jeg kan ikke alle grundar, til stakt og lagt. Men det virkar okkara i større og større iverflå, vi har fytling av dård, og først oppe en trappen her. Vi tar ikke det skjønnelige for jeg, men det er skjønnelige. Skjønnelige er tøymelig, så enda det vi sier, det er skjønnelige er evet. Ja. Og nå det kommet, nå kan ikke komme her. Nej, det kom helt upp. Nå det kommet her som det skal. Ja. Ja. Ja.
Paul, jag att spyr om du ska be en bön så vi kan nog sländas. Ja, färre, tack för det. Att du lägger i vråken du lägger i vråken hetta som du vill, tror jag att du är god och du är han som fredstråkna till en större nej. Du är han som lät Jesus Kristus. Jag lät i oj människa och ta i han värst in fram som människa. Sätter du till självan lagt så tog jag lojn till dig jag kross dig. Och herre, lite undrast iver att vi kommer brukast av det här. Tog det som mänkan att han naturliga människa säger att det är inte vän för det. Men herre, vän är alltid som Daniel säger i Jan. Och vännen för ikke gjøre åkken til skammer, sier Romdra 5:5. Så kærlighet gods er uttalt til gjørs nokker av hele antan som giver nok ned. Og det er i de innere menneskene, herre, den som er fattig av godt. Takk for det, og takk for det, så kære. Som takker seg det av at få hette sendt. Som takker det opp og gjør alle sine tog til dette verst. Og sikne Anja. Og sikna Daniel, og sikna med vi, og Patjer hennara, og sikna Øyste mannen, og foreldrene, og alt som knutt til dette verset. Gav og feir, dårtar gjør ditt navn, og i lov i okka. Amen. Amen. Så var hesen parten av Gjerstamal kommet at enda, og vi tror for at takka for okkon, og vi tror Anja Hansen, som tek seg av å takke opp og redigere, og Paul Fære, og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Pastor av Gjerstamal som før har vært senter, der kunne suttjast av YouTube-kanalene som heter Iktus Sjønvarsp. Og helt nere pastoren, han kommer bare her, og han kommer eisen av å senter av Kristelig Kringvarp. Så etter det beste å si, tusen takk for Jesus for.